Elin Gustafsson, första matchen i damligan. Hur kändes det? Ja, i början var jag riktigt nervös, men det släpper när man väl kommer in. Och det var jättekul att spela. Och sedan matchen, ni förlorade med 77-68. Jag är nöjd med matchen. Jag tycker ändå för som alla underskattar oss så mycket, så tycker jag detta är bevis på att vi kan. Och det är liksom, man kan inte bara gå in och latcha mot oss, utan vi är duktiga. Och det tycker jag vi bevisar det på. Och du är 28 poäng. Vad tycker du om egen insats? Det finns väl ingenting att klaga på, men okej, 28 poäng, men det är ju liksom utan mina medspelare hade jag kunnat göra de poängen. Så jag är nöjd.